Tja allihopa, välkommen till en ny video till Abel Fatim. Idag så bakom mig ny på kanalen. Ey, jag vet inte folket, jag har för starka ljus, jag vet inte om video kommer bli bra. För att jag har så starka ljusgrejer, förstår ni? Vi får göra på det bästa. Men ey, jag hoppas ni mår bra idag folket. Välkommen till en ny video folket. Idag så bakom mig ny på kanalen. Det här är ingen respons av kolla eller någonting. Jag måste säga det här för det är YouTube och grejer, förstår ni? Om detta hade varit YouTube, en vanlig live. Okej, men ni vet, man kan misstolka fel de här. Men alla folket, vi ska reagera till en ny låt som har kommit helt nu på YouTube. Det är ingen mindre än våran legend faktiskt, Dano, den här killen jag har sett fett många låtar av honom. Jag trodde den här killen har slått mest igenom nu under 2020, jag ska inte ljuga. Han har kommit långt i alla fall. Jag tänkte vi ska gå in och reagera på hans nya låt som har kommit ut just nu. Som heter Cleopatra. Som är ute med en fet musikvideo om inte jag har fel. Jag tänkte vi ska gå in och reagera på den och checka den. Glöm inte folket, glöm inte följa mig på Instagram. King Elabinot. Ni får inte missa saker där, det kommer alltid nya grejer. Checka på den här. Snart kommer ut med en helt ny banger. Så får ni gå in och checka på min Instagram. Så ser ni allting, förstår ni? Men jalla, vi kör igång dagens reaktion till Dano och Cleopatra. Inget snack om det. Okej. Jag tycker musikvideon har börjat fett. Lite statyer och sånt, förstår ni? Så det ska passa ihop. Så fet redigering alltså, kolla. Trappan ner. Dano han har alltid koder i sina videos. Den här killen, han är typ som Antoine. Fast på ett lite annat sätt. Förstår ni? Han har mycket mer. Så ni mörker, inte mörker men kanske några låtar mörker, några låtar kanske glädje. Men det här, bara den här trappan, så fett redigering. Kanske han menar någonting med den här trappan. Ingen vet. Okej, vi lyssnar. Pengar, jag drömde att det skulle regna, men ingen som ville då hjälpa när elden har varit som hetast. Jag klarar mig ensam. Vi väntar på lågor ska släckas. Om jag måste då hämnas. Rensade garnen med vätska. Ja, kvinnor så vackra. Hon höll mig besatt Cleopatra. Med hjärtan är sårat i maxa. Jag tycker han har feta rader faktiskt. Det var inte kanske lika som hans andra låtar, ni vet när han kommer med en hook. Förstår ni, han börjar med hooken direkt, det här var lite rader. Men jag tycker den här killen han har känslor på sina låtar. Jag har inte sett han leverera någonting utan känslor. Det här är alltid, han har alltid någonting bakom sig, förstår ni? Där han gömmer något. Det här med regnet och allt det här med grejerna. Det är kanske hans grejer han gömmer, man vet inte. I sin musik då menar jag, inte så i verkligheten men kanske i sin musik. Och djävulen skrattar. Hela min cirkel är lagt upp. Jag lightar min holk och jag andas. Jag tänker på minnesen kastar. Gannen går ratatatata. Inget fel om du gråter. Det går över min bram. Är vi fastna i gården. Inte många som vann, nej. Som man stampade gasen. Vi var utan sen bam. Money som talade. Förlusten hon ätade mera. Deras näsa var sugen på stenar. Money som talade. Okej, han kör verkligen fett. Jag tycker han börjar bra. Och den här redigeringen, jag ska inte tycka den är riktigt fett, tänker. Den här med trappan alltså, jag vet inte hur, om den är ens verkligheten. Den här redigeringen bara visar hur sjukt det här är. Men se till er, Dano har feta grejer, han har feta rader, han har feta ord, det han levererar faktiskt. Och han formar hela sin rap, det är riktigt fett, jag ska inte tyga. Han är, om inte jag fel, han är underskattad, han är bra. Förstår ni vad jag menar? Förlusten hon ätade mera. Deras näsa var sugen på stenar. Pengar,
Jag drömde att det skulle regna, men ingen som ville då hjälpa när elden har varit som hetast. Jag klarar mig ensam. Vi väntar på lågor ska släckas. Om jag måste då hämnas. Rensade ganen med vätska. Ja, kvinnor som vatra och när mig besatt. Jag visste hooken skulle komma där. Man ser det här, man vet hooken ska komma. Men jag säger till er, som jag hört nu, hans rader, väldigt feta, riktigt feta. Dan är kanske en av Sveriges bästa rappare, jag ljuger inte. Hon är med besatt Kleopatra. Hjärtan är så alltid maxat. Och jag skrattar. Hela min cirkel är lagd. Lightar min olk och jag andas. Jag tänker på minusen kastar. Ganen går rata. Ta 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 ta. Riktigt fett musikvideo. Jag gillar killens musikvideos, kolla hur de börjar. Vi bara kolla. Ser ni det här alltså? Det här är bara helt bra mannen. Det här passar exakt in i musikvideon. Jag tycker om hans musikvideos. Den här killen är helt ifrån de andra. Han har lite sin egen stil. Lite mörker, lite sabotage och sånt. Förstår ni? Det är hans stil. Förstår ni? Hela musikvideon berättar grejer. Jag säger till er. Det är en riktigt fet låt. Jag ska inte ljuga. Vänta, är det till låt eller vad? Ja, det är bara så. Vänta, paus. Okej. I alla folket, det var reaktion till Danos nya musikvideo, Kleopatra. Vad jag tycker om den här, jag ska säga ärligt. Vänta, låt mig ta. En av Sveriges bästa musikvideos. Eller en av de bästa. För den här killen, han har allt. Hans rader betyder mycket. Hans texter han skriver, bror, det var fire. Hela musikvideon är sjuk. Låten också sjuk. Om man lyssnar noga det vad han menar. Det finns folk kanske de skriver, den här låten är inte bra, men om man fattar vad han menar och vad han säger, förstår ni? Man kopplar alltihopa. Det är riktigt fett låt, jag ska inte ljuga. Men ey, shoutout till killen. Bygg upp till honom faktiskt. Kanske han är redan en av Sveriges bästa. Han är typ, jag vet inte hur gammal han är, men han är en av Sveriges bästa. Han borde vara med i det konstiga. Jag har inte sett honom på den här 100-listan i Spotify på länge. Jag tror den här alltid undrat. Men jag ser inte killen på 100-listan. Han borde toppa lika mycket som Zete och dem. Men ja. Det finns några som kanske kommer dit senare. Men några dem, jag tycker han borde göra det nu redan nu. Men ey, det var reaktion till den. Glöm inte att lämna like på videon om du tycker om den. Slå på notisen om du tycker om den här reaktionen. Eller på kanalen menar jag. Prenumerera, like, allting. Länk till låten här nere. Jag vill att ni går in och checkar Danos låt. Den var väldigt fet, jag ska inte ljuga. Kanske en av de bästa. Man vet aldrig, den toppar mycket. Burkina har gjort 3 låtar, de har 2 låtar. Om inte jag fel, och 3. De har toppat redan. Kanske den här också, man vet aldrig. Men jalla, ha det så bra idag. Glöm inte att ta hand om er. I sista video, glöm inte checka här. Så ses vi. Ha en så bra dag, peace.